Nu sticker vi till Skåne. Det gör vi. Vi ska se Karlsborgs fästning, Varnhemskloster, Läckö slott och så ska vi äta en massa god mat. Härligt. Detta är Edvard Blom. Han är känd som den bästa arkivarien på Centrum för näringslivshistoria. Men Blom är inte bara det, utan även en stor livsnjutare. Som sådan är Blom ständigt på jakt efter god mat och dryck. I Bloms sällskap ser vi Peter Andersson, journalist och även han livsnjutare. Men inte av lika stora mått som Blom. Därför behöver han handledning och det bistår Blom gärna med. Följ med Blom och Andersson på resan genom kultur, historia och god mat. Och kanske en och annan dry martini. La pendule fait tic-tac tic-tic. Les oiseaux du lac pic-pac pic-pic. Glou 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 font tous les dindons. Et la jolie cloche ding-ding-dong. Mais boum, il chante Loving Bloom. Au rythme de ce boum qui redit boum à l'oreille. Boum boum, ça fait toujours boum boum boum. Edvard Blom och min kollega Peter Andersson. Då var ni runt 304 och 305. Tack. Hur såg det ut egentligen när borgerligheten träffades på stadshotellen? Jo, det är ju alltså, 1800-talet är ju, det är ju liksom allt vi tänker med traditioner, det är ju från den här tiden. Man var alltså på stadshotellet, det var mossgrönt, vinrött, kornblått, det var guld, det var stuckatur i taket, kristallkronor. Varje lunch och egentligen varje middag börjades med ett smörgåsbord. Ett smörgåsbord? Ett helt smörgåsbord. Alltså du har i mitten av bordet så är den här gigantiska brännvinskaraffen med sex sorters brännvin. Mm. Och sen har du den rökta, rundrökta ålen, den flatrökta ålen. Du har det stekta fläsket med lite salvia på, med mycket fett kvar. Så här, som kvar. Du har rom, du har åtskilliga sillar, strömmingsorter. Du har brännvinsill och det är allt. Allting du kan tänka dig från kött- och fiskriket som dignar på dessa kritvita, alltså kallmangel. På kallmangeln gjorde ju att linnet glänste ju på den tiden. Och så silverfaten överallt och de små klara spetsglasen, kristall. Och det här inledde man varje måltid med. Men åt de allt detta? De åt allt detta. Oftast åt de ju lunch varje dag. Åt de ju lunch på lokal. Men hur kunde de äta så mycket? Det började alltid med smörgåsbord. Ja. Alltså, de var bättre män än vi. Det var det gamla släktet på något vis, de här gamla grosshandlarna med sådana gigantiska magar och guldkedjor över. Det var fantastiska män. Deras skål. Skål. Karlsborgs fästning tog 90 år att bygga, mitt inne i landet vid Göta kanal. Bygget påbörjades 1819 och tanken var att man skulle ge upp försvaret vid kusterna. Man skulle låta ryssarna komma in i landet till Karlsborg där armén skulle vara samlad i fästningen. Sen skulle den svenska armén dela ut ett förödande slag mot ryssarna. Så kan man sammanfatta den så kallade centralförsvarstanken som hade sin grund i förlusten av Finland. Kriget med Ryssland hade ju varit 1809 var det slut och då redan väcktes idén att bygga det. Men det var tur att inte ryssarna var snabba för det tog 10 år innan man började bygga. Då var man säker på att man skulle bygga klart det här på 10 år. Det tog
50 år innan bara slutvärnet som vi ser här var färdigbyggt. Och då var det ändå inte möjligt att egentligen använda den ännu. Det tog 40 år till innan man byggt till alla gångar och tunnlar och vallar som behövdes för att det skulle kunna vara i försvarbart skick. Så det tog 100 år från idén tills det var färdigbyggt. Den är enormt stor. Dels är den ju alltså Nordens största kalkstensbyggnad utan någon jämförelse med någonting annat får man säga. Den är ju, men den räknas alltså till en av Europas allra största byggnader. Den är hejdlöst stor. Och just att det är sten också, det är inte betong eller tegel. Det är liksom bara hur mycket sten som helst. Det är en vanvettig stort projekt alltså. Det måste ha varit makalöst dyrt. Alltså det är dyrare än jag sett den i Gripen-projektet var idag om man omräknar pengarna. Och när Karl XIV Johan kom dit och skulle se detta fantastiska, då tittade han på honom och såg lite så här besviken ut. Och, ja, jag vet ju vad det har kostat. Och, ja, kalksten. Jag hade trott den var av rent guld. Här har vi också en intressant detalj. Det är en pansarplåt. Jaha. Över en decimeter tjock. Och ni kan se hålen här ifrån kanonkulor man har beskjutit den med. Varför då? För att när väl fästningen var färdigbyggd efter dessa 100 år och, så var den ju redan hopplöst omodern. Vapentekniken hade utvecklats enormt och sprängkraften var så stark så att kalksten skulle bara pulveriseras helt enkelt. Och då var tanken för att den skulle kunna överleva längre, om man verkligen skulle kunna fylla sin funktion, att man skulle klä hela fästningen i sån här tjock pansarplåt. Men det hade ju blivit vanvettigt dyrt, så man hade aldrig råd att genomföra det. Jag ser att det dessutom är importerat från Brown i Sheffield. Ja, det var ju verkligen illa att det inte ens var svensk stål utan importerade. Vi går runt på fästningsområdet som fortfarande används för utbildning av soldater. Efter en stund kommer vi fram till en kyrka med en mycket speciell historia. Alltså dels är den ju en våning högre upp. Att den inte är byggd på bottenvåningen utan på en övervåning, vilket är någonting väldigt ovanligt. Men det verkligt speciella är ju att den är byggd för att kunna inrymma hela Sveriges riksdag. Karlsborg var inte bara en befästningsort utan skulle även fungera som reservhuvudstad om Stockholm föll i fiendens händer. Här skulle guldreserven förvaras och kyrkan skulle kunna användas som plenisal åt riksdagen. Ja, mycket vacker. Någon form av nygotik tror jag det är. Det är ju nästan lite klosterkyrko och känsla sådär. Men det är den mest känd för, det är den här ljuskronan i mitten. Och det är alltså en ljuskrona gjord helt av bajonetter. Det hänger alltså sådana här bajonetter överallt som ju normalt sett är till för att liksom sticka i magen på folk. Alltså jag tror inte Jesus var särskilt imponerad. Det har jag väl svårt att tro. Men ibland kan det bli sådana här väldigt märkliga blandningar i militärkyrkor. Det är inte bara i Sverige det. Men ja, lite smaklöst får man väl säga det. När kom brännvinet till Sverige? Det kommer in alltså allra först för kruttillverkning. Man kunde inte göra krut utan brännvin. Och det kommer in via kruttillverkning, och det är det första. Sen medeltid. Sedan så blir det läkemedel. Man löser olika extrakt som är nyttiga för hälsan. Som än idag, nästan alla gamla brännvinsorter är ju olika gamla läkemedelsorter som har olika hälsobringande verkan på kroppen. Och det löser och håller så mycket bättre i alkohol. Och sen först börjar man långsamt dricka det också. Mer och mer upptäcker ju först de som blandar läkemedlen och mer de som är kroniskt sjuka. Med tiden börjar folk förstå att det är ganska trevligt med brännvin även om smak och alkoholskäl.
Men sen på 1700-talet efter slaget i Poltava och alla de svenskar som blev fångna i Sibirien. När de återvänder till Sverige, då har de fått smak på vodka i Ryssland och vill inte alls bara dricka öl när de kommer tillbaka. Så då får brännvinet sitt stora uppsving, då man börjar tillverka mycket. Men sen kommer potatisen och då kan man framställa 3 gånger mer brännvin av samma mängd åker. Och det är ju helt fantastiskt för folkhälsan. För folkhälsan? Ja. På vilket sätt då? Jo, innan drack ju då bonden. Han använde i princip hela åkern, allting utom någon kvadratmeter, och göra brännvin. Och så söp han sig full varje dag. Och hustru och barn hade bara så mycket bröd att leva på. Nu plötsligt så dricker han ju fortfarande sig full varje dag, men man kan ju inte bli mer än full. Så då var 2/3 av åkern över och där kunde ju hustrun driva upp fler potatisar eller råg eller något och försörja barnen med. Så det här med att potatisar räddade Sverige, det handlar alltså om att det var så effektivt att göra brännvin på så att plötsligt fick hustru och barn mat också? Ja, absolut. Det var det som var det fantastiska. Inte att det egentligen var så jättebra näringskälla utan att man behövde så lite åker för att göra brännvinet man behövde. Men det var ju Jonas Ahlström som införde potatisen till Sverige. Ja. Var han medveten om det här, att det skulle gå till brännvinshyperi istället för mat? Jag är inte säker, men det skulle inte förvåna mig. Det var ju en väldigt bildad karl liksom, så han kunde nog också räkna ihop 1 och 2 och förstå att om brännvinet kräver mindre åker så får kvinnorna och barnen mer mat. Ahlströmer. Ahlströmer. Nej, men det är inte sant. Jag sprev all gurken. Ja. Vad fan får ni tag på dem? Nej, men det brukar inte gå för tag på i Sverige. Det enda som var bra i hela DDR. Boom, il chante loving bloom. Au rythme de ce boom. Boom, il chante loving bloom. Au rythme de ce boom. Und hofft, dass dir der Blumentopf gefällt. Es ist der schönste auf der Welt. Drum gieß mir meinen Blumentopf, dass der sich lange hält. Hur kom det sig att man la ett så pass stort och mäktigt imponerande kloster på en plats som Varnhem? Det fanns ett antal faktorer som styrde var cistercienserna anlade sina kloster. Och det viktigaste var att få virke och sten, att det fanns tillgång för att kunna bygga det hela. Och det fanns det ju här. Det skulle vara ett väldigt bra klimat, väldigt bra att odla. Och det skulle ligga mellan bruten och obruten mark, som det hette. Man skulle alltså bryta ny mark och utvidga den bebyggda delen av ett land och hjälpa landet på det viset. Hur stort var klostret? Det blev gigantiskt när det var som störst på 1300-talet. Om man räknar både de prästmunkarna och lekmannabröderna var det flera 100 klosterbröder. Och det låg hus utlagda precis överallt inom områden. Sjukinrättningar, åldringshem. 200 gårdar ägde de. 200 gårdar i en så pass bördig jordbrukstrakt som detta. Klostret måste ha blivit ofantligt rikt. Klostret hade enorma inkomster och var ofantligt rikt. Men enligt stadgarna så skulle ju allt överskott gå till de fattiga. Och alltså social verksamhet. Medan bröderna själva levde mycket fattigt. Jämfört med andra kloster och sånt så var de alltså De skodde sig inte på intäkterna alltså? Nej, de var nog väldigt asketiska. Annars valde man någon annan orden än just cistercienserna. Cistercienserorden hade grundats år 1098 och var egentligen på väg att dö ut. Ända tills räddningen dök upp i form av Bernard av Clairvaux. En ung fransk adelsman som har bestämt sig för att offra sitt liv åt Gud har övertalat hela sin vänkrets och hela sin släkt att komma med honom. Så då stormar han in där på en ryttare med 50 kamrater som säger: nu ska vi gå in i klostret. Och då är det några få gamla munkar kvar i sitt år. De måste ha blivit rätt chockade. Ja, Guds vägar är outgrundliga. Antingen att de sa, men när det tydligt blev de jävligt förvånade. Förlåt ordvalet. Och sen bara exploderar det. Alltså på mindre, vad kan det vara, så länge han lever så startas 150 kloster inom hela Europa. Och några år senare så har det blivit 300 kloster med många munkar i varje. Och det är bara 10-12 år efter att Bernard Clairvaux har kommit till Clairvaux som de skickar sig ända bort till Sverige. Och det är ju den värsta utkanten, alltså det är helt bort från all ära och redlighet. Malörtens land kallar de det i sin klosterdagbok när de kommer dit. Alltså det är kyla, bitterhet, det mest fasansfulla ställe man kan komma.
nu är vi alltså i Varnhemskyrkan mitt ute på Västgötaslätten. Och här precis vid ingången så ligger Stockholms grundläggare Birger Jarl begravd. Hur kommer det sig att en så stor man hamnade mitt ute i obygden? Ja, det här var verkligen ingen obygd på den här tiden. Utan det var Sveriges största kyrka, ett av de absolut viktigaste religiösa centrumen och även med politisk betydelse. Och trakten här har varit ett kristet centrum länge och det är ju en gammal kulturbygd och det är mitt i Skara stift. Ännu starkare är skäl fanns för att redan låg tre gamla kungar begravda här av Eriksgäten. Och Birger Jarl hade varit gift med den sista kvinnan i Eriksgäten. Själv var ju Birger Jarl bara Jarl, han blev aldrig kung. Men han räknade ju med att hans söner skulle bli kungar. Eller han hade kanske trott en, men nu blev det ju två av dem. Och därmed ville han legitimera sin egen släkt som ny kungaätt genom att begravas i samma kyrka. Hur pass viktigt var det då för honom att det var just en klosterkyrka med mycket munkar närvarande? Det var oerhört viktigt, för jag menar, alla tänkte ju på livet efter detta under medeltiden. Och att få ligga på en sån helig plats där det ständigt pågick mässor och munkar som bads för hans själ, det måste ha haft oerhörd betydelse. Längre fram i kyrkan ligger en annan stor man begravd, nämligen Magnus Gabriel de la Gardie, drottning Kristinas favorit och traktens herre. Magnus Gabriel de la Gardie var sin samtids rikaste, mäktigaste person och dessutom den absolut i särklass största byggherren. Läckö slott, en av Magnus Gabriel de la Gardies bostäder, ligger bedårande vackert vid Vänern. Men det var bara ett av tiotalet slott som han lät bygga eller ägde. Och just Läckö slott var det faktiskt inte han som lät bygga från början. Nej, Magnus Gabriel de la Gardie lät bygga ut det kraftigt. En hel våning till, slottkyrka, många delar. Och hans far, som han ärvde av, fältherren Jakob de la Gardie, hade också låtit bygga en våning. Men vem var det då som lät bygga slottet från början? Det var Brynolf Algotsson, biskop av Skara och även helgon som Sankt Brynolf. Och han byggde det som en flyktborg för att han själv och hela stiftets ledning skulle kunna fly hit i oroliga tider. Slottet blev med tiden nästan en förbannelse för ägarna. Inte mindre än fyra ägare blev halshuggna av kungen. Det var ingen stor lycka här i slottet. Och den fjärde i denna ordning, det var en herr Bjelke som fick det som förlärning. Och han fick det av Johan den tredje, men hamnade i onåd. Blev av med det, men fick det igen när Sigismund blev kung. Och förlorade det när hertig Karl blev kung och avsatte Sigismund. Och då blev han även avrättad för att ha varit på Sigismunds sida. Det är kanske tur att det inte är någon privatperson utan staten som äger slottet nu, så det inte blir fler avrättningar. Ja, det är nog nästan säkert. De la Gardie, Sveriges rikaste man. Hur slutade han sina dagar? Ja, det är märkligt. Snabbt fånget, snabbt förgånget. Han blev av med i princip allt han ägde och hade. Precis när Läckö var färdigbyggt så tog staten det från honom. Han hade hamnat i onåd hos drottning Kristina långt tidigare, blivit av med väldigt mycket av det hon hade förlänat honom. Men till slut under Karl den XI så tog de även sådant som han hade ärvt eller själv skapat sig, och inklusive Läckö. Man kunde ju tro att han skulle bli bitter, men det var han väl först. Men med tiden så istället så ägnade han sig åt, gick mer in i religionen och kontemplationen och slutade faktiskt som psalmförfattare. När han satt där ensam, övergiven, långt borta från maktens boningar och från det lyxiga hovliv han hade levt tidigare. Och diktade vackra psalmer. Men de psalmer han diktade, det andas inte om lite bitterhet? Ja, kanske att livet, lyckan kommer och går och liv, allt är förgängligt. Lite predikaren sådär. Finns någon av de psalmerna kvar i den svenska psalmboken? Jo, det finns det faktiskt. Väldigt moderniserade, men de finns kvar. Sjungs de i kyrkorna? Det tror jag faktiskt. Det... Thank you.
vi här inne då? Det är... Vad är det där blir då? Det är lite småbilliga passor. Så vi kan visa. Ja. Vi har... Här är underbar. Den underbar kryddpasta. Som man blir alldeles. Ja, den blir man lite... Nej, men det är inte sant. Jag sprev all gurken. Ja. Varför har ni tag på dem? Nej, men det brukar inte gå för tag på i Sverige. De här odlas ju verkligen där i Sprevald. Alltså, man åker ju omkring på de här lilla små båtarna. Det är... Alltså, ett landskap där folk bor, sorberna. Man kan bara ta sig till de olika. Det är som stora villaområden och byar. Och det är bara genom vattenkanaler man kan ta sig fram och sjösystemet. Och där odlar de här gurkorna. Sorben är ju alltså samma som vänderna. Som alltså Svea, Götes och Vänders konung. Så fram till för några kungar sedan ansåg vi oss vara kung. Hade överhet över Sprevald med sina gurkodlingar. Det enda som var bra i hela det där. Livet är så tjusande, så underbart och rikt brusande. Inga televisionsapparat som påslagen samma tid om en vecka, så fortsätter äventyret. Det var kanske nya storslagna upplevelser. Fast då, vid Ekotsunds slott. Våra resenärer söker upp det vita sommarslottet som älskades högt av Edvard Bloms favoritkung, Gustav III. Nästa lördag, klockan 19:30. Det hänt mig många gånger.